Wow, I fick till den. Ja, good to great, och Catella Arena har stor besök idag utav Victoria Silvstedt. Får jag fråga, varför är du här? Varför inte? Jag är här med familjen som är medlem här, och de spelar ganska ofta här. Och jag är nära vän med Magnus och Linda, så det här är första gången. Jag missade invigningen tyvärr, jag var inbjuden, men så nu är det första gången jag fick komma in och prova på det. Verkligen en arena i världsklass. Alltså den här arenan är helt otrolig. Och jag är så van att spela bara lite så här på grus, så här är verkligen en erfarenhet tycker jag som en sportmänniska. Gud, vilken dröm att komma hit. Och du spelade lite tidigare och vi ser det på spelbilderna som vi visar att du har spelat tennis tidigare. Ja, jag har väl spelat någon gång, men jag gör mer tennis bara för att få lite träning och få min cardio-träning. Så i Monaco har jag en tennistränare, men det är inte så ofta så här. Men jag har väl lärt mig också, i och med att jag spelade in min musikvideo 20 år sedan ungefär, som heter Rock Said Love, då fick vi träna just innan musikvideoinspelningen. Och det var ju mest för kul. Men jag gör det mest för kul. Det är bara liksom härligt att röra på sig och passa på. Men du har en idrottsbakgrund? Jag har en idrottsbakgrund. Jag växte upp i Norrland och det var skidåkning som gällde. Sen blev det mycket hästar också och tävlade mycket hoppning. Så på sommaren var det hästar och på vintern var det slalomåkning. Och sen, tennis har jag aldrig riktigt kört sen jag var, jag började typ som tonåring. Så det är något nytt, men det är otroligt kul. Och det här är ju så helt otroligt att de har fått till så fin ställning. Alltså. Det är, jag får den här på världskartan. Yes. Well. Ibland är det lite volleyboll som gäller också. Men. Monaco sitter ju på världskartan när det gäller tennis, och det går inte att komma ifrån tennisen där. Hur mycket följer du tävlingen när den är där på våren? På ATP-turnering som är i april brukar jag vara varje år faktiskt. Och det är så härlig stämning där, för det är så litet. Alltså själva arenan är så litet, så, och där sitter man verkligen framme vid banan och liksom man känner verkligen av tennisen på riktigt. Och det är så idylliskt och klassiskt och... Ja, för mig är det min favoritturnering faktiskt. Ibland har jag varit på US Open och så här, men just det där i Monaco är det något speciellt tycker jag. Har du någon favoritspelare också, manlig eller kvinnlig? Efter Magnus Norman så är det självklart Wawrinka. Nej, jag måste säga Federer. Ja, vem gillar inte Federer? Vilken man. Alltså finns det någon bättre atlet i hela världen än honom? Klass, lugn, stil. Vilken man liksom. Verkligen, han är min nummer ett faktiskt. Ingen kommer slå honom, tror jag. At least for now. Vi läser ju om det i tidningarna ibland. Kan du ändå berätta lite kort, vad gör du nu och vad har du för framtidsplaner? Just nu jag jobbar faktiskt lite på fransk tv, italiensk tv. Jag har min egen prosecco. Jag har blivit spokesmodel för Årevatten i Frankrike. Det är nog svensk om jag representerar utomlands. Så jag håller på med min egen business faktiskt lite grann också. Och så mycket trading för mig själv. Och du, om det är någon som tänker, oj, jag vill se henne spela tennis live nästa gång. Kan du tala om ungefär när du kommer till Catella Arena nästa gång? Ja, jag får väl komma på någon sån här rolig turnering. Om jag blir inbjuden kanske på någonting. Kanske till våren, sommaren. Så kommer jag jättegärna. Jag måste träna lite till faktiskt. Jag börjar känna mina spagettiarmar, borde få lite lyft. Nej, men vad kul att ha det här, och vi ser ju här på läktaren att du drar ju publik. Okay. Tack ska du ha. Tack.